yesterday. Jag vill giva några yesterday. Om du bara säger yes till mig, så ger jag några yes till dig. Yesterday gillar jag om låt du fäster dig vid en sån som vill ge yes till dig. Så kommer jag med präst till dig. Pärlor får du ej av en fattig lapp som mig. Ändå vill jag ge som en ringa gest till dig. Yeah, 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 yes till dig. Det är min delikatess till dig. Den som kunde ge en häst till dig. Men jag har bara gäst till dig. Jag har bara gäst till dig.